Så hur mycket bråkar de på skala 1 till 10? Cirka 10. Oj. Vad är det de bråkar om? Allt. Bråkar de om stora saker eller små saker? Mest små. Och bask, packing, biljetter, skapdörrar. Skapdörrar? Ja, jag skulle inte lucka i skapdörrar. Och har du pratat med dem om det? För att det inte är mitt ansvar. Nej, det är det inte. Men varför tror du att de bråkar? Jag tror det bara skuffa. Mm-hmm. Att livet inte blir helt som de drömt om. Och sen mamma och pappa inte klarar att uttrycka att de har förtvilat eller lär sig, så blir det bara sinna istället. Mm-hmm. Så krangler de, så blir sexen dålig. Och så slutar de att ta på varandra. Oj.